Ja, då är det tredje matchen för dagen för båda våra lag. Det som spelar bakom ryggen på mig här, Knivsta Svart, möter Sigtuna. En ny bekantskap för oss som vi inte har mött tidigare. Och det är en välspelad match där vi leder med 2-0 efter bra spel. Vänder vi på kameran så ser vi en match mellan Håbo, hoppas jag säger rätt nu, och Knivsta IK Vit. Och oj, vad nära. Stolpe ut. Här står det 0-0. Ja, Håbo, jag hade rätt. Det är också en ny bekantskap, har vi inte mött tidigare. Och ja, vädret är ju fortfarande helt strålande. Nu möter vi ordförande. Vi har Silevert besök. Han väljer sina matcher med noggrannhet för att få det allra bästa ur gottepåsen här i Pilsbo. F03-F04 pratar vi naturligtvis om. Det finns säkert fler matcher. Du får säga någonting om upplevelsen här ute som ordförande, tänker jag. Men det är samma intryck som man får varje gång man kommer hit. Det börjar med parkeringen och de knivskarpa linjerna. Det är ordning och reda. Ja, du har fått ställa bilen rätt och riktigt. Jajamensan, så är det. Ja. Nej. Och sen så kan vi inte skatta oss bättre väder, va? Men det tillhör väl arrangörs... stabens... ja, de fixar väl detta? Jo, de har ju beställt. Ja, precis. Det är beställt väder. Ja. Vi vet inte riktigt. Du, nu händer det någonting. Får vi nästan visa. Här applåderar publiken. Det vart lite mål. Men morgondagens väder, det vet vi ingenting om än. Nej, det kanske inte blir lika varmt imorgon. Nej, det förutspås det. Men då får vi värma oss med till sinnes istället. Absolut. Ja. Absolut. Det här är helt fantastiskt. Ja. Titta på planerna. Ja, verkligen. Alla barn som spelar. Vi gör ett svep runt sådär. Ja, vad roligt.